Du måste ringa in scenens centrum om du vill skriva en fungerande scen. Så hur gör du det och hur jobbar du utifrån scenens centrum när du väl har ringat in den? Det ska vi prata om idag. Ofta när jag handleder prosaförfattare så hamnar vi i samma diskussion. Jag frågar vilken är scenens centrum? Och varför frågar jag det? Jo, oftast för att jag vet inte vad poängen med scenen är. Och när författaren kan svara på det, ja, men jag vill gestalta det här. Ja, men bra. Då kan vi börja jobba med scenen. Så vad är då scenens centrum? Jo, centrum i scenen som du vet kan en scen vara kort, den kan vara lång, du bestämmer vad en scen är, var den börjar och var den slutar. Men scenens centrum, det är där läsaren vill stanna lite längre. Det är där det utspelas något slags psykologiskt spel, det är där det finns en osäkerhetsfaktor. Och när du tar och frilägger den punkten scenens centrum, osäkerhetsfaktorn, där det ska hända lite mer, där du ska töja ut lite, där läsaren ska få vara med lite mer. Då får scenen en poäng. Då får scenen helt plötsligt en dramaturgi. För det är så att varje scen ska vara en liten berättelse i sig. Vi tar ett exempel här så tror jag att det blir tydligare. Det vi ska utgå ifrån nu, det är en scenskiss i en påhittad roman. Det är alltså inte den själva berättande texten, den klara texten som kommer i bokformen. Nej, det är en skiss till scenen innan scenen skrivs. För jag rekommenderar dig alltid att göra en skiss innan du börjar skriva scenen. För då vet du mer dramaturgin. Då vet du mer, då kan du använda det av hela dig själv i mycket högre grad. Så här kommer scenskissen. Jasmin är ute i hagen för att samla in korna. Grannen kommer förbi. Han undrar var han sett den förut. Hon försäkrar att hon bara bott i byn i en vecka. Hon har en praktikplats. När grannen gått tänker Jasmin att det var nära ögat. Hon är faktiskt en annan än för tre år sedan, när hon var tolv och rånade korvkiosken. Nu har jag markerat en passage i den här scenskissen och enligt mig så får det bli scenens centrum. Om du skulle göra det här så skulle du naturligtvis antagligen hitta ett annat centrum. Men det är författaren som bestämmer. Så scenens centrum är den här passagen. Han undrar var han sett henne förut. Hon försäkrar att hon bara bott i byn i en vecka. Hon har en praktikplats. Och när jag väl har frilagt scenens centrum, då handlar det för mig om att skissa just detta centrum lite noggrannare. Så att jag kan jobba med dramaturgin lite mer ingående. Han undrar var han sett henne förut. Han spånar. Hon berättar vanheter, hon heter. Ger honom ett annat namn. Han undrar över hennes historia. Varifrån kommer hon? Vilka föräldrar? Hon hittar på en backstory och försäkrar att hon bara bott i byn i en vecka. Hon har en praktikplats. Han tar foto på henne. Hon tar foto på honom. Han undrar varför. Kul att ta foto på dem här omkring. Hon frågar vad han heter. Han svarar inte på det. Han förhör henne på vad en praktikplats innebär. Går hon utbildning? Hon skyller på att hon måste fortsätta jobba. Han försvinner iväg men hon upplever att han stannar då och då för att kolla till henne. Som du ser är scenen nu mycket mer intressant. Vi har ringat in scenens centrum och vi vet vilken psykologi som vi ska trycka på. Nu ska du få göra en övning där du ska försöka frilägga scenens centrum. Här nere finns en text. Börja med att ringa in den sekvens som du tycker är scenens centrum. När kommer den? Vad händer? Vad ska läsaren känna just då? Skissa sen alla steg som inträffar just i scenens centrum, så att läsaren får vistas på det här centrala stället så länge som möjligt. Då har du fått lite mer klarhet hur du ska jobba med scener, hur du kan koka fram scenens centrum och vad du kan göra när du väl har kokat fram det. Lycka till med romanen!